Du sitter på TV4 Nyheterna live. Vi ska meddela om en knivhuggning som har skett på en strand i Hurghada i Egypten. 6 människor har attackerats med kniv och 2 turister är döda. Enligt Reuters så ska det vara 2 turister från Ukraina som har dödats. Det är alltså 6 turister som har skadats i den här knivattacken på en semesteranläggning i Hurghada. Vi ser det på kartan. Det är ju en känd turistort för många i Egypten. Och enligt AFP så har alltså 6 turister skadats vid den här stranden och vid den här semesteranläggningen genom en knivattack. 2 personer är döda. Det är 2 ifrån Ukraina. Det uppger Reuters.